Varmt välkomna ska ni vara till Livestage TV som är på West Coast Riot i Göteborg, och vi har fått besök utav Erik och Matte från Skatepunk-legendarerna i Mellankollen. Varmt välkomna ska ni vara. Tack så mycket, skönt att vara här. West Coast Riot är ju lite så här skatepunk-hardcore-influerat, så ni känns ganska gjutna här, eller hur känner ni? Ja, det är andra gången vi spelar. Jo, det kanske man kan säga. Det är kul att vara här och spela. Vi spelar, jag tror det var 08 var det väl? Det här är väl bara tredje året, va? För ja, vi släppte ju den plattan då, Machine 15 var den förra. Ja, precis, stämmer bra. Ja. Men va, det är ju lite speciellt nu, ni är ute på turnén här, Pennybridge Pioneer. Ni lirar, rakt av, va? Eller? Ja. Det var 10 år sedan den kom ut. Och hälften av de låtarna som är på den har vi aldrig spelat live. Det blir så, man har släppt massa plattor och du vet, då kör man kanske 5 från nya. Så det var lite kul grej för oss att göra. Så sa vi till våran bokare, men boka några gigs liksom runt om i världen, så här, se vad som händer. Och det vart liksom, det bara fortsätter, det är liksom en världsturné av en 10 år gammal platta. Så vi har varit, vi har gjort Centralamerika, Sydamerika, lite USA och Australien och Europa, och nu här, sen åker vi tillbaka till Europa nu i eftersommaren. Vet du, Machine 15 där, 2008. Har du väl släppt det så här? Är det något nytt in the works, eller hur ser det ut? Ja, vi håller på att skriva låtar. Det är liksom lite osäkert när vi ska spela in och så där, men absolut. Efter det här, vi får ju se hur länge vi ska hålla på med den här Pennybridge-turnén liksom, för vi måste stänga av den och börja liksom på nytt med nya låtar efter. Vi kan liksom inte göra under tiden liksom. Början av oktober kommer det stängas av. Ja, det är inte säkert. Nej, det är inte, men det kanske blir något mer USA i och för sig. Men det är tanken är att vi kör tills dit och sen får vi se vad som händer. Vi har alltid 3 frågor som vi alltid ställer. Så här. Ja. Den första är liksom, vilken av era egna låtar gillar ni mest att spela live? På ett eget sätt. Ja, det är sjukt svårt. Alltså, man har ju spelat låtar så jävla många gånger. Nej, men jag gillar att spela Black Eye, tycker jag är kul att spela live. Black Eye? Mm. Ja. Jo, men den är bra. Men det brukar vara lite olika från år till år. Man har favorit. Det finns en liten sektion som jag har börjat gilla utav den här Pennybridge-turnén som jag inte... det är liksom låtar som vi repade in nu som vi aldrig spelade förr i tiden. Och det är en liten sektion där med en låt som heter A10 som är en ganska soft låt, men den gillar jag att spela på någon vänster. Den låter bra. Mm. Vilken låt går mest hem hos publiken live, alltså generellt mest, känner ni? Det är väl första låten No Cigar som är först på den här skivan. Den har ju folk, den var med på Tony Hawk Skateboarding, ett tv-spel, Tony Skateboard 2 som kom ut år 2000 tror jag. 2001 eller 2002, som var, det spelet var asstort. Så många har hört den låten. Live-låt också. Ja, precis. Ja, det är bra, vi har ofta öppnat med den låten liksom på andra turnéer också efteråt. För det är liksom, särskilt utomlands så är det liksom våran kändaste låt. Ja, det var ju coolt, direkt när jag släppte så hörde Tony Hawk själv av sig till mig. Eran låt absoluta favoriter på spelet. Ville sponsra oss med skor, fast så hade vi redan sponsor och grejer.